Idag är det lördag och jag ska än en gång åka till Banff. Så här var det att igår så bestämde jag lite spontant med ett par svenska tjejer från Umeå att vi skulle åka dit för de ville så gärna hajka. Och jag åker jättegärna tillbaka för det var så himla vackert. Så då bestämde vi att vi skulle åka till ett ställe som heter Youngstown Canyon. Och det är ingen svår vandring, det är ganska lätt. Inga höjdmeter riktigt så, utan det är mest fint att kolla på vattenfall och naturen. Och det är ganska turistig vandring så, men det får bli bra ändå. Det regnar lite, men vi är här vid Ink Pods. Det är små sjöar som är olika färger av någon anledning. Ganska häftiga. Jag tycker nog att den här är coolast för att den har mest färg. Typ grönblå. Man ser liksom att det bubblar i botten. Och där kommer upp massa vatten. Vi kommer tillbaka från vår lilla vandring. Vi gick ungefär 14 kilometer totalt och det tog typ 5 timmar för vi stannade och tog massa bilder och vi fick köa ganska mycket för att vi skulle kolla på ett vattenfall, eller 2 stycken vattenfall. Så då fick man köa om man ville ta det. Och det tog ju typ en halvtimme kanske. Men vi är väldigt nöjda. Sen åkte vi tillbaka till Banff och gick här på stan lite. De har en liksom stor huvudgata som man finns massa butiker och restauranger, så vi satte oss på en takterrass och så åt vi lite tacos och sen gick vi och shoppade lite. Jag köpte en tröja som jag är väldigt, väldigt nöjd med, som det står Banff National Park på. Och snart så ska vi åka hem. Vi är trötta, men ändå väldigt nöjda med dagen.
Vad ska ni ratea dagen? Mycket bra. Väldigt fin blå färg på vattnet. Ja. Det var fint. Det var lagom långt. Tjena, nu är det dagen efter jag, Isa och Julia var i Banff. Och det var väldigt, väldigt trevligt. Kul att lära känna dem lite bättre och få se lite andra delar av Banff. Men också kul att se staden Banff, för förra gången vi var där så var vi inte i själva staden utan vi var lite utanför då. Så det var väldigt trevligt, alltså jag vill jättegärna åka tillbaka dit för stan var supermysig. Jag köpte bland annat den här tröjan, det står Banff National Park på, jättenöjd. Ja, vi vandrade faktiskt längre än vad jag planerade och kanske trodde att vi skulle göra. Jag tror vi gick totalt ungefär 14 kilometer, så det var ändå mycket längre än vad jag trodde. För när man bara googlade på Johnston Canyon så var det så här, en turistfälla kan man väl säga. Och det var ganska mycket turister där. Det är liksom uppbyggt så att det är Lower Falls, Upper Falls och sen går man ännu längre upp så kan man komma till något som heter Ink Pots. Det var de här små liknande, de här små dammarna typ som var olika färger som var typ blå och grön och som bubblade lite så som jag la in klipp på. Och skulle man gå ända upp dit så var det, alltså det blev mindre och mindre folk ju längre upp man kom, för jag tror att de flesta bara ville se vattenfallen och sen gå därifrån. Men nej, jag tyckte det var värt att åka dit. Sen så var det liksom, skulle man gå fram till vattenfallet och komma så långt fram som man kunde, då fick man ju stå i kö i typ en halvtimme för att det var så mycket folk som skulle ta bild. Men vi ville ändå göra det för att vi var rädda att missa någonting. Men ja, jag vet inte om det var värt, för man såg vattenfallen väldigt bra från andra ställen också där det inte var folk, så att det kanske inte var värt att gå ända fram. Men det var häftigt, nu har vi sett det.